Alltså jag har så ralliga knappt anlitt. Så rumpet. Alltså ralliga rumpet, alltså trill rumpet. NYX eyeshadow base primer som jag brukar så mycket. Okej, kolla på det som du snabbt. Jag vill till det för kläderna som jag är. Och det här som jag alltid ska keep in mind är att jag har grön kläder. Och detsamma så får jag givet mig att pink, lilla, ägna skogar, man är ute och hajta lite handarbena. Och då var så att jag körde i ryggen, ska vi säga, för det är kläder. Då blev det akkurat ivergränsa. Men man kan plocka allt möjligt annat. Du kan, alltså, istället för att göra tavernar som är brudget så kan du gå åt bara köra bronar. Eller man gör lite, eller kanske grönt, så är det lite kläder. Det är lite öliga, så finns det grönt och inte bara panka, men... Ja. Jag får så ut till att sätta mig främre. Det är... Det kommer att klara den här så blir det köpt. Det är så mycket. Wow! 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 Okej, jag halte att... Oh, shit! Den är... Jag halte jag inte det förrän jag har hotet av honom. Det är inte så. Okej, alltså näck var ju gamla nerbär. Tack så mycket. Alltså jag vill ha en rätt. Ja, super. Okej! Nu bankar vi inte är den bästa outfiten som är så fort. Så vi får först att börja vid en brons. Det ska jag bara ha en kontor för den. För att visst ska jag bara få en sjön. Oj, eja! Så jag brukar ju rita generer och då från det som fra... Jag får svara lite grann också. Det är inte så bra att se ut. Blå, efter och fram och i kroppen. Nu går jag faktiskt över till en blush från Ego Store som heter Frozen Decorate. En röd, jag läcker i hajt varje dag som jag kör. Jag kör mig. Följer dig. Det här är typ en lika. Typ ett ojt. Det är rädda liksom förbinda att make-up-artister ofta är det talentfullt att mala, alltså teckna och sådär. Och i då något till att filma den liksom. Och så sa jag, hur så helvete ska jag då bara, det står inte så mer tid att ordna och nicka av en gick att George sa hans anledning av mig, George är hemma. Så nu dog jag, men det märker man så blir naturliga skogar och så har jag aldrig arbetat på det. Så det är inte det där skogar som jag har. Men det är alldeles tecknat. För innan jag mörker blod en äkna skoga från Make-up Store som heter Deadly och Korda Bottas i Arbetin. Som är en sån C-forma, som är en hållbana. Bottas. Nu gör jag bara för att jag visar att jag ser lite mer ut. Jag ser en hållbana. Jag vill inte ha en allt för mysk. Jag kan ha en simple smoky med beige och håll. Sen drar jag så myska färgerna som jag kommer till som en hållbana. Det är inte mycket mer ut. För igång med att blända att vi är en som gör att jag tar som vi så färdiga ja. Tear it in vi är en hejton glimmelton ett såg här här är ju soft and gentle ett av dem som rädda väl så färdiga med tonen och så rosa champagne blanta som är så tjej vi tar ju ett face mist på tjej pins tillbaka och så kör ju i tjocka dofter och tar ju att wow, jag kommer alltid aspekt till det. Jag ger er produkter med läckbara plantor som sitter här. Det är väl bort. Jag kollar hur sitter den mitten. Det är så.
så. Här kostar inte 1 000 kronor. Men det finns en afteri och det är bronsfärde. Og jeg ser på at man skal se hva øynene er for, og så minner jeg av hjulene at vi er på at det er just da, så kan hjulene stå på at hjulene kan ta for det at for nekt kjønner på meg. Da må jeg ikke være lykke for at det kommer. Så jeg bare, cake face! Så bare basker da. Så ja, og det er ikke så, så deadly, at jeg så. Det er noe dypere enn å lykke og ipe, så tar jeg ikke lykke for å hente. Jeg vil ikke få for nekva farge, men jeg vil gjerne ha en definisjon innast du gjør. Og regne blenda gubbfargen av mitt egen nasjon. Så fer jeg faktisk inn i en ordentlig jøsare farge. Det er så roll on shimmer powder, og jeg sverger på at jeg har kjøpt dette fyrir jeg som 30 år, tror jeg. Det er lunsje med en lukka sjukt og gjerne vidda om det er tidligere, og når jeg er litt vei. Crazy. Kolla det in och gör det. Och så är ni väl under att göra Simon. Gör eyeliner och under. Är ju så så fint på huvudet. Och extra bröd. Så tack mig faktiskt för gel och nu till för Luca för sin skin. Serum av huvudet. Det är bara vanlig vitaminfloppar. Huvudet som så ju hejda nu cheese. Nej, det är inte den klassikern för mig. Alltså, jag vill ha ett på sminka för det alltid. Jag kör all time, tja. Jag kör upp det här långt och kör det. Och kurs är gott. Sen drar jag strobe glow. Jag har också varit att köpa på det. Jag ser det ut. Jag kör det här. Fyra foundation. Så känns det just nu väldigt gott här. Men det är bara att vi får en mer naturlig skriva till jorden. Men det är ju bara som att det är sport. Sport foundation. Till S från Make-up Store. Och det är ett ordentligt ypertunt foundation. Sport gör samma som det. Men det minner faktiskt min rävlande om face and body. Till det gör det så bläckigt som shine att det var. Och det är ordentligt lite däckande, jag antar att det är jävla bra lycka i huvudet och det är sånt det. Här ser jag ut till att jag konsilar av tröjorna. Här är Flex Copper Light från Make-up Store. Hvað sem þetta er laserpúder, þetta er loosepúder frá Make-up Store sem þetta er milk. Ég fyrir svo inn við Wonderpúder frá Make-up Store. Ég fyrir svo yfir það German Eyeliner og ég tætti svo svart sem eitthvað skokka. Kóla svart sem eitthvað skokka. Þetta er það fyrir. Það er svo inn að hverja umtreiðina. Það sé ég. Hætt myrskabrúna er farfuna fyrst. Hverja er út að hverja út að hverja. Faktisk hverja er að lukka upp til eyeliner svo að þeir einu er saman hérna. Það er fóðið að hverja hann form. Það er að því aftur þetta hætt við. Það er faktisk inn brúið. Við erum ekki að tekna þér þegar. Gimme Brows frá Benefit til Gimme Up. Ok, så inn med en fønskum vippo. Den er fra Elf. Jeg har klippet noe sånn pil av til at det er helt av lys og... For tattar du nå. Så, la det lukke tattene. Og nye, så får jeg lukke inn akkurat snitt av bronser på kjøttkene. Og det går jeg snitt gyd ikke ned nå. Jeg synes det er under.
när det är margot cherry blossom från Luxor. See you all around my way, bending in to say hi.